Jag står bakom dig. Ser du det? Ja. Men du ska dansa. Filma upp det. Men stäng av, fan. Nu ska du dansa. Ja, vad ska du dansa? Hon ska dansa sexigare än Nori. Kör! Kör, dansa! Vad menar du dansa? Wiggle. Yeah. Wiggle. Ja, kör! Yeah. Vinka till kameran. Vinka till kameran. Säg hej Facebook, jag älskar er. Hej Facebook, säg det. Nej, du, tack. Du kollar så säger gilla min video, säg det. Nej! Jo, säg det. Varför det är det? Säg gilla min video. Du är inte klok. Ja, vi bryr oss. Nej! Du är inte riktigt. Han är inte riktigt. Ja, det räcker. Han rullar med bara. Han älskar det.